Hej! Hej, Julia! Vad ska ni? Hem till Emma. Mimmi ska sova över hos mig i natt. Får jag också sova över? Vi ska berätta spökhistorier. Du är alldeles för liten spökhistorier. Du skulle bara ropa efter mamma. Det skulle jag inte. Men måste vi gå? Tjena Ronny. Hej. Ska du flytta nu? Ja. Ska du flytta långt bort? Ja. Hejdå. Hejdå. Med sin mamma och pappa. Han som spelar, det är Ludvig, Julias pappa. Han spelar jämt. Och hon som sjunger så fint, det är Julias mamma Bianca. Hon har en röst av guld, brukar Ludvig säga. Och sjunger, det gör hon jämt. Julia leker oftast själv eftersom det inte bor några kompisar i närheten. Åh, Bianca, älskling, det där lät fantastiskt. Nej, jag vet inte. Visst har mamma en underbar röst, Julia? Det ser du. Alla tycker du är bra, utom du. Kan man ha det bättre än vi? Vi får hålla på med det vi älskar, musik. När vi vill och så mycket vi önskar musik. Jo, visst har vi det bra. Bra! Enastående! Det är inga grannar som stör när jag komponerar. Det är inga grannar som bankar i väggen bara för att du sjunger efter midnatt. Inga grannar, helt enkelt. Kan man ha det bättre än vi? Inga grannar, ingen som stör. Kan man då ha det bättre än bättre? Det här är Ronny. Och det här är Igor, Ronnys pappa. Han har inget körkort, så Ronnys mamma som heter Ester får alltid köra. Ronnys mamma och pappa uppfinner hela dagarna. Kanske Ester får Nobelpriset en vacker dag. Men kanske blir det lilla Newton som får det istället. Är vi aldrig framme? Jo, snart. Elektronkanonen. Den är med. Trorören. Alla sorterna. Newtons blöjor då? Jag kan inte hitta dem på listan. Han slutade med blöjor för 1,5 år sedan. Det är bra att du håller koll, Ronny. Lackmuspapper! Gör någon snö till jul? Vädret nu över till sporten med allt inför VM i curling. Kom nu, kom nu.
Så, nu är vi framme. Åh! Ester, det är ju till och med vackrare än vad mäklarna sa. Det är ju ett fantastiskt hus, va? Att stå tomt så länge. Grannarna kanske är helt knäppa i huvudet. De är säkert jättetrevliga, eller hur, Ester? Ja, den där är tung. Den får det. Vad betyder det? Ja, vad kan det betyda egentligen? De verkar verkligen ha med sig en hel del ovanliga saker. Fast den stannar lite längre än de förra grannarna. Mm, bara de inte stör pappa. Hej, hej. Julia, borde inte du öva nu? Ja, kom nu. Kom försiktigt här, så upp för trappan där ska vi. Försiktigt. Ja, men om du inte gillar trombon så ska du naturligtvis inte heller spela trombon. Tycker du inte om trombon? Nej, det gör jag inte. Panflöjta? Eller harpa? Jag tar upp den till dig. In här och ner för trapporna. Kom nu. Här. Jag tror att det är sen här. Och ta. Jätteförsiktig. Den ska ner på bassängbotten där. Så Ronny, älskling, du akta du så att du ramlar ner där nu. Va? Vad fint. Försiktigt nu. Försiktigt. Är det här du ska rädda världen, älskling? Ja, jag ska försöka i alla fall. Rädda världen? Vänta bara, Ronny. Du ska få se. Och nu väderprognosen. Frågan är, Per, ska man plocka fram skidorna nu? Ja, det ska vi verkligen hoppas. Ja, det ska ni alldeles strax få reda på. Vi kan ta och börja med att titta på den. Spelare har de börjat ett spel mycket offensivt med att dra in. De har alltså stoppat att spela det svenska spelet så att säga istället för tvärtom. Jag menar, skottarna är bra på det också, så det är inget att säga att de inte ska... Åtminstone tror man det. Det brukar kallas för... Väder där uppe. Och med det så lämnar jag tillbaka till dig, Ulla-Karin. Tack, Per. Och som avslutning så kan vi berätta för er alla hårdrockälskare att elektronika är förenade. Skulle det komma någon snö? På en 2 år lång världsresa. Det var det. Pam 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 pam. Ja, blåba. Utan att
Men vad är de? Men vad gör de? Mamma, jag är färdig! Åh, är du redan klar? Vad ska jag göra nu? Jaha. Ja, ja, vad ska vi hitta på åt dig nu då? Ronny. Jag heter Julia. Jag bor i det där huset. Sopor. Vet du vad vår soptunna är? Ja. Mm.